Vi har nu ändrat våran Wordpress-sajt till att bli en Wordpress-multisajt. Vi kan nu skapa massvis med nya sajter alla under samma paraply. Och eh, tänkte vi kan ta och kika på hur vi skapar nya sajter i mitt multisajt-nätverk. Normalt sett när du ska konvertera en WordPress-installation till att bli en Wordpress Multisite installation så är det inget konstigt som händer. Normalt sett är det inga hinder i vägen för att göra det här. Som vi har nämnt så kan det bli lite bekymmer om det är en gammal site som man vill konvertera till en multisite. Gammal är alltså äldre än en månad men på en ny multisite är det inga konstigheter att göra det här. När vi förändrade våran sajt till en wordpress multisajt så fick vi ju två saker på köpet. Vi fick eh, dels en ny användare med rollen superadmin och eh, vi fick en ny menyalternativ i eh, dashboarden. <hör> I dashboarden så fick du nu upp menyalternativet Sites som då listar alltingen du har och under menyalternativet My sites dashboard så kan du nu hantera dashboarden som ska gälla för hela ditt multisite-nätverk, det vill säga alla sajterna som ingår i sajtnätverket. Sajtnätverket, ja det låter ju som en bra idé att klicka på just sites i dashboarden ute till vänster Observera att vi nu är inloggade som Network Admin för att det här ska fungera. Om vi tittar på den översta raden så har jag då en användare som heter vpb. och den här vpb användaren är en multisite superadmin på den här sidan. Om jag är under Network Admin så är jag superadmin och jag kan då klicka på Sites för att se alla sajter i mitt Multisite nätverk. Här kan jag exempelvis se att jag har en sajt som heter wpmulti multi och wpmulti multi får bli min huvudsajt för det här. Jag kan dessutom se att sökvägen till sajten är WP multi och det innebär att jag använder mig av sökvägsbaserad sajtnätverk i det här fallet. Låt oss nu säga att jag vill skapa mig en ny sajt i mitt sajtnätverk. Jag vill skapa mig sajten som heter Alfa. Jag klickar bara på Add New Site, ungefär lika svårt som att Add New Post, och skriver in adressen Alfa. Titeln på sidan ska vara Alfa och e-postadressen till administratören är alfa.com. Så på det sättet så skapar jag en ny sajt. Jag kan sedan gå in och modifiera. Det vi ser på skärmen här är helt enkelt domänmappningsverktyget. Jag kan här exempelvis säga att domänen ska vara alfa.se om jag vill ha den istället. I det här fallet så använder jag mig av sökvägsbaserade url så i det här fallet så är det solunda slash alpha som är sökvägen till sajten. Jag hade kunnat lika gärna göra sökvägsbaserade som domännamnsbaserade. Jag går in och editerar min sajt. Jag kan även editera fliken Users och kan se ett exempel på hur det ser ut här. Jag har i det här fallet en user på Alfa-sajten. Alfa-sajtens user heter Alfa och Alfa har rollen administratör. Jag kan nu lätt lägga till nya användare eller lägga till existerande användare på sajten. Allt det här kan jag göra på grund av att vi har infört en ny roll i systemet. En Nya rollen superadmin som helt enkelt kan göra allt på sajten Superrollen, superadmin, kan göra allt som den vanliga admin-användaren kunde Tidigare så var ju administrator den kraftfullaste användaren vi hade på ett system jag har nu fått en roll som heter superadmin och superadmin kan göra allting som den vanliga admin-användaren kunde plus allting som rör sajthanteringen och eh, nätverkshanteringen. En administrator får till exempel inte lägga till nya sajter utan det är en nivå upp superadmin som får lov att göra sådana saker. Jag har en länk där också. Vi kan kika på för att få reda på ännu mer saker som de olika rollerna i Wordpress kan göra. Om jag som superadmin är inloggad på en multisajt så kan jag se massvis med information om mina olika användare som jag har. Om jag som superadmin klickar på knappen Users i dashboard så får jag upp den här rutan. Jag kan då se att systemet för tillfället har två stycken användare. Vi har en användare, WPB, som är superadmin. Den här administrerar localhost-vpmulti som är då huvudsajten i mitt nätverk. Utöver det så har jag då ytterligare en användare som heter Alfa. Alfa är Administrator-användare på sajten som heter just Alfa. Så på det sättet så kan jag då Eh, från det att jag har skapat mig ett multisajtnätverk så kan jag då i mitt multisajtnätverk skapa nya sajter. Och eh, de kan vara sökvägsbaserade eller domännamnsbaserade. Lite beroende på förutsättningarna i fallet som jag har gått igenom här så har jag använt mig av sökvägsbaserade eh, sajter som jag skapar. Och, eh, än så länge så har vi skapat sajten Alfa och på det sättet så kan jag då skapa nya sajter och eh, hålla ordning på nya sajter. Och eh, Tack vare den nya rollen Superadmin så kan jag hålla ordning på vem som är administratör. Den här administratörsrollen tilldelar jag då till exempel om jag som webbyrå har hundra klienter så för varje klient så kanske vi har en admin som sitter på företag A och en annan admin som sitter på företag B och så vidare. Jag som då är webbyrå är superadmin och kan administrera eh, sajterna för allihopa så att säga. Så på det sättet så funkar det med WP eh, Multisite.